Öl i världsklass och choklad av Guds nåde. Där har du två goda anledningar att packa husbilen eller husvagnen och bege dig till Belgien. Det har jag gjort. Nu är det dags att väcka smaklökarna. EU-huvudstaden Bryssel har en 1000-årig historia och bjuder besökaren på en rätt häftig mix mellan det moderna och det klassiska. Och oavsett vilken gränd du beger dig in i så kommer du med stor sannolikhet att finna något gott att äta eller dricka. Belgarna är nämligen väldigt måna om att skämma bort sina smaklökar, vare sig det handlar om våfflor, choklad eller öl. Och vill du få ditt lystmäte när det gäller det senare så ska du besöka Stortorget Grand Place första helgen i september. För då pågår Belgian Beer Weekend där ett 40-tal små och medelstora bryggerier erbjuder provning av skummande brygder från landets alla hörn. Inträdet är gratis, klädseln är valfri och gångbara valutan är förköpta poletter. För att lära mig mer om Belgiens nationaldryck så har jag bestämt träff med Stijn van Hout och på hans visitkort så står det licensierad ölguide. I'm quite critical. I mean, I know most and they're mostly good, but I want to try something new. That's an interesting one. Yeah. Something very nice about this beer festival already is that it's in one of the most beautiful squares of Europe. There's nothing like drinking beer in such a beautiful surrounding. Belgium is a country which has soaked up many foreign influences in its history. Sometimes we seem to have a conservative image because our traditions go back for many centuries. But at the same time we see that a lot of brewers experimenting to try to find new recipes. Just checking name by name and I'm thinking, yes, maybe, no. Do you have a preference? Like you have Vad ska då en bra belgisk öl erbjuda för smakupplevelse? In most Belgian beers, you taste the hops, you taste the yeast, you taste the esters. You have some fruit, some spices, even if they're not added as an ingredient. And this balance is, I think, what a lot of foreigners also appreciate in our beers. En av huvudingredienserna i öl är alltså humle. Och bara några timmar utanför Bryssel ligger humlegården till Hoppekreuth. Under vårt besök så var det skördetid för plantan som kan växa 30 centimeter på ett dygn och nå en totallängd på 9 meter. Orsaken till att man en gång i tiden började tillsätta humle till öl var att växten innehåller bittersyra. Ett ämne som har en bakteriehämmande inverkan och därmed hindrade ölet från att surna. Att smaken påverkades var alltså från början en bieffekt. All the hop plants you see in this plantation or in any plantation in Belgium are female hops. That's important because male plants contain a little bit of fat, and fat is disastrous for the formation of the foam on the beer. And we in Belgium, we like a nice head. What is important in the plant is the lupulin. This is the yellow you see when you open it. Yeah. Now, if you smell it, it's overwhelming. It's great. I could sniff this all day. In the old days, even starting from the Middle Ages, we had a tradition that monks brewed beer. Most monasteries stopped doing so over the centuries, but the Trappist monks, they still brew within the walls of their abbey. Our next stop will be the Trappist Abbey of West-Vleteren, where they are making what is considered to be the best beer in the world. Den som hoppas få se hur det går till när några av de 29 munkarna vid Sankt Sixtus-klostret i West-Vleteren brygger sin prisbelönta dryck riskerar att bli besviken. Här sker allt bakom stängda dörrar.
Men det finns ett litet museum, Klaustrum, där man kan få en inblick i livet på andra sidan muren. Anledningen till att man producerar alkoholhaltiga drycker på landets 6 trappistkloster är för att få in pengar till att underhålla klostren och skänka till välgörenhet. Eller som Västvleterens abbot uttryckte det: "We're not brewers, we are monks. We brew beer to be able to afford being monks." I klosterkafeterian så serveras god mat som med fördel avnjuts tillsammans med några av de 3 ölsorter som man tillverkar. De heter Blond, nummer 10 och nummer 12. Och av dessa är det den sistnämnda som anses vara den främsta. This is like the number one beer with the highest reputation, and this is the beer which we can describe as the holy grail of the beer world. No pressure. Hur smakar den då? Ja, Västvleteren nummer 12 har en enorm fyllighet. Den är fruktig och komplex med smak av nötter och karamell. Och detta är utan tvekan den godaste ölen som jag någonsin druckit. Till och med experten Sting har svårt att få fram ord som beskriver njutningen som våra gomsegel får uppleva. Sedan inträffar något av ett mirakel. Plötsligt så meddelar man att munkarna just färdigställt en liten omgång öl för den som vill köpa med sig. Något som enligt guiden inträffar ungefär lika ofta som det snöar i Saharaöknen. Hos de stora bryggerierna i världen så tar det 24 timmar att göra en lageröl. Men i klostren tar det flera månader. Och eftersom man kan brygga ölen helt utan ekonomiska krav så kan man fokusera på det viktigaste. Att skapa en så perfekt produkt som möjligt. Och det kan jag intyga att man har lyckats med. Precis som italienarna har sitt Venedig så har belgarna underbara Brugge. Namnet är släkt med vårt ord brygga och syftar till alla de kajer som kantade vattenvägarna för 1000 år sedan. På den här tiden så var staden navet i den europeiska textilindustrin och pengarna flödade in. Då var det handelsfartyg som trafikerade kanalerna. Idag är det turister som kommer hit för att njuta av den pittoreska staden. Jag tycker att mycket av charmen ligger i känslan av att man befinner sig i en film. Svanar glider fram på kanalerna och husen ser ut att vara gjorda av pepparkakor. Apropå godsaker så är ju choklad något som är väldigt förknippat med Belgien. Och i Brugge så finns ett 50-tal tillverkare och butiker på en relativt liten yta, vilket gör staden till en av de chokladtätaste i världen. Det bästa av allt, här behöver du inte nöja dig med utbudet i affärerna, för i Brugge har du möjlighet att prova på hantverket och själv tillverka dessa läckerheter. Well, you can say, why is chocolate popular? Because you have 2 ingredients that makes us happy. Fat and sugar. Now the chocolate is running all the time. You can stop it by doing this. If you want the chocolate to go again, yeah. You stop at the right time and then you flip it over. And then with this, you scrape it off. And that's the result. Uppdraget under min workshop blir att göra praliner fyllda med hasselnötskräm. Men jag inser ganska snart att jag inte riktigt har den fingertoppskänsla som krävs för att nå perfektion. The chocolate is hot. We can't put the filling in it. So we just tap it on the table. And the filling is flat. So now I'm going to put it in the fridge. The perfect chocolate is you take a bite. The chocolate is crunchy. You taste the chocolate. Then you taste the filling, and you end with the taste of chocolate. If you have those 3 steps, then you have a good chocolate. Av naturliga skäl så hör belgarna till de stora chokladkonsumenterna i världen. De sätter i sig nästan 10 kilo per person och år.
I Sverige nöjer vi oss med hälften så mycket choklad. Back into the fridge. Efter 60 minuter är lektionen över och jag har fått en helt annan förståelse för det hantverk som ligger bakom. Och den som klarar av att hålla fingrarna i styr får ta med sig resultatet hem. Något som måste vara den perfekta gå-bort-presenten. Bara 3 kilometer från staden hittar vi Camping Memling. Den lilla anläggningen ligger i ett lummigt bostadsområde och är inte större än 2 fotbollsplaner. Campingen som är året runt öppen har 20 platser med ström och storleken på tomterna ligger kring 80 kvadratmeter. Dessutom finns 3 fasta mobile homes att hyra in sig i samt en äng för tältare. Ost och vin, det är någonting som de flesta av oss säkert har provat någon gång. Och det kan funka alldeles utmärkt. Men det finns en annan kombination som jag skulle vilja slå ett slag för. Och som ni säkert har räknat ut så är det ju ölen som är en bra partner till osten. Här har du lite sötma, du har lite syrlighet och bitterhet. Och så sältan i osten och tillsammans så blir det en grym kombination. I den lokala ostbutiken så fick jag tips om att testa lagrad Gouda, Comté och Appenzeller. Och jag tyckte att alla 3 funkade utmärkt, men självklart så ska du testa själv och låta dina smaklökar bestämma vad som är den perfekta matchningen för dig. Jag måste erkänna att jag börjar bli lite mätt trots allt det här goda. Men å andra sidan så hoppas jag att ni blivit desto hungrigare. Så hungriga att ni själva vill åka hit och uppleva allt det här goda. Och så hoppas jag naturligtvis som vanligt att vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. I Bryssel besökte vi Belgian Beer Weekend. Trappistölet kommer från West-Vleteren. Workshopen ordnades av Chokladmuseet och vi bodde på Camping Memling i Brugge.